Jag heter Avere Collins, och i samma ögonblick som min mamma flinade i telefonen blev något inom mig helt stilla. Jag hade ringt för att ställa en enkel fråga om vintersemestern på $40,000. Jag hade betalat för varje flygresa, varje rum, varje detalj eftersom jag trodde att det äntligen skulle föra samman min familj. Hon tvekade inte. Hon lät inte skyldig. Hon skrattade bara mjukt och sa nästan vänligt: vi var där redan förra veckan, bara för familjens skull. Jag minns att jag stirrade på väggen och väntade på resten av meningen, på en rättelse, på något som skulle göra det begripligt. Ingenting kom, inga skrik följde, inget gräl, bara tystnad tung, precis som jag bestämde mig för att jag hade blivit utraderad från just det jag finansierade, som om min närvaro aldrig hade krävts från första början. Jag sa inte ett ord sedan. Jag lät samtalet ta slut. Men 2 månader senare ringde de mig igen, och allt förändrades. Innan jag fortsätter, berätta varifrån du lyssnar och vad klockan är just nu. Jag vill veta hur långt historien räcker innan den når den del som slutligen bröt mönstret. Jag bodde nästan 1000 mil från mina föräldrar när allt detta hände. Inbäddad i ett lugnt hörn av Seattle där morgnarna luktade regn och bränt kaffe från kaféet nere. Jag arbetade som senior verksamhetsanalytiker för ett mjukvaruföretag inom hälso- och sjukvård. Den typen av jobb som såg oansenligt ut från utsidan men krävde konstant precision. Mina dagar var uppbyggda kring siffror, system och oförutsedda händelser. Och jag var bra på det. Jag betalade min hyra i tid, bidrog till min pension, lagade de flesta måltiderna hemma och höll mitt liv avsiktligt litet efter att ett långt förhållande tog slut 2 år tidigare. Stabilitet var min valuta. Jag levde inte extravagant, men jag levde tryggt. Och länge trodde jag att det gjorde mig till den starkaste i min familj. Hemma såg styrkan väldigt annorlunda ut. Min far hade växlat mellan korttidsjobb ända sedan tillverkningsanläggningen där han arbetade minskade. Vissa månader tog han över underhållsarbete på kontrakt. Andra månader gjorde han det inte, och osäkerheten följde honom som en skugga. Min mamma fyllde luckorna genom att hantera allt annat. Pengar, scheman, samtal, förväntningar med ett hårt grepp som inte lämnade utrymme för oenighet. Hon jämförde ständigt, även när det inte fanns något att jämföra. Vem klarade sig bättre? Vem kämpade mer? Vem förtjänade stöd och vem behövde ha tålamod? Min yngre bror, Evan, var i centrum för den jämförelsen. Han var alltid nästan där, alltid ett steg ifrån att komma på fötter igen, alltid behövde bara lite mer tid. Han hade ett sätt att misslyckas försiktigt på sätt som aldrig verkade kosta honom mycket eftersom någon annan alltid fanns där för att mildra fallet. Den någon utan att någon någonsin sa det högt var jag. Jag gick inte in i den rollen medvetet. Den formades gradvis, tyst, som vanor gör. Första gången var ett telefonsamtal sent på kvällen när min pappa sa att bilen inte ville starta och att han behövde gå till jobbet nästa morgon. Jag betalade mekanikern direkt, lättade över att det var en enkel lösning. Nästa gång skickade elbolaget ett avstängningsmeddelande och min mamma lät generad när hon förklarade det. Så jag överförde saldot utan att tveka. Evan hamnade efter med hyran efter att ett jobb oväntat avslutades. Men å andra sidan, när ett annat inte fungerade. Varje gång sa jag till mig själv att det var tillfälligt. Varje gång kändes det lättare att skicka pengarna än att sitta med obehaget att säga nej. Ingen frågade mig om det var okej. Ingen kollade om det ansträngde min budget eller förändrade mina planer. Förfrågningarna kom inramade som uppdateringar, inte frågor. Bilförsäkringen gick upp. Uppvärmningsräkningen var högre i vinter. Evan behövde hjälp bara fram till sin nästa lönecheck. Jag blev en tysta lösning på problem som aldrig riktigt löste sig själva. Först fanns det tackmeddelanden, samtal som dröjde sig kvar tillräckligt länge för att inkludera småprat, uppdateringar om grannar eller väder. Med tiden försvann dessa. Pengarna rörde sig snabbare än orden. Överföringar bekräftades, samtal avslutades. Jag anpassade mig utan att meddela det. Jag avbokade en weekendresa jag hade planerat med en vän eftersom det kändes oansvarigt. Jag pausade mina terapisessioner när sambon började störa mig mer än den borde ha gjort. Jag sa till mig själv att det här var små uppoffringar jämfört med vad mina föräldrar hade att göra med. Jag sa till mig själv att det att vara den som hade lyckats innebar att bära mer tyngd. Tron satte sig långsamt och hårdnade sedan. Om jag inte höll ihop saker skulle allt falla isär.
Den tron gjorde mig stolt på ett tyst, farligt sätt. Den gav min utmattning ett syfte. Det konstigaste var hur osynlig min roll blev. Familjesamtal kretsade kring problem som skulle lösas, aldrig kring mig. När jag nämnde en befordran eller en milstolpe på jobbet var bekräftelsen kort innan fokus flyttades tillbaka till Evans senaste plan eller min fars nästa intervju. Jag lärde mig att hålla mina vinster små och min tillgänglighet stor. Jag såg mig inte som generös. Jag såg mig själv som nödvändig. Den distinktionen betydde mer än jag insåg då. När jag ser tillbaka kan jag se hur väl jag passade in i familjens ekonomiska ryggrad. Hur effektivt alla andra anpassade sig kring den. Mina föräldrar frågade mig inte om jag ville vara ansvarsfull. De antog att jag var det eftersom jag alltid hade varit det. Och jag accepterade det antagandet eftersom det gav mig en roll som kändes användbar, till och med kärleksfull. Jag sa till mig själv att familjer fungerade för att någon ställde upp och att någon bara råkade vara jag. Jag ifrågasatte inte vad det innebar att mitt stöd förväntades, men min närvaro var valfri. Jag ifrågasatte inte varför att vara behövd aldrig översattes till att vara inkluderad. När tanken på vintersemestern slog mig var jag redan djupt förankrad i rollen som den som bar bördan. Jag trodde verkligen att jag var limmet som höll oss samman. Jag trodde att om jag stannade upp ens kort skulle strukturen kollapsa. Den tron gjorde mig inte arg. Den gjorde mig ansvarig. Och ansvar, tänkte jag, var samma sak som kärlek. Pengarna försvann inte på en gång. Det läckte ut ur mitt liv på sätt som kändes rimliga, nästan ansvarsfulla, som vatten som sipprade genom en springa. Man intalar sig själv att det inte är tillräckligt allvarligt för att laga än. Det presenterades aldrig som ett krav. Ingen sa, du måste göra det här. Istället informerades jag om situationer som om min inblandning redan var förutsatt. Elräkningen var högre än väntat den här månaden. Lastbilen behövde en ny generator. Hyran var kort eftersom Evans arbetstider var nedskurna igen. Varje meddelande kom med precis tillräckligt stor brådska för att få tvekan att kännas grym. Jag läste dem när jag stod i kö för kaffe eller satt vid mitt skrivbord mellan möten och beslutet fattades av sig självt innan jag medvetet gick med på det. Jag öppnade min bankapp, skrev in beloppet och såg bekräftelseskärmen dyka upp. Bara den här gången, sa jag till mig själv, bara till saker och ting stabiliserades. Då stabiliserades aldrig. Förfrågningarna var tillräckligt små för att ignoreras individuellt, men obevekliga i sin konsekvens. 100 här, 300 där, ibland fler. Alltid framställda som tillfälliga. Min far nämnde hur generad han kände sig när han frågade, vilket på något sätt gjorde det svårare att vägra. Min mamma påminde mig om hur svåra saker och ting var hemma, hur lycklig jag var som hade landat. Där jag gjorde det. Evan skulle lova att nästa lönecheck skulle förändra allt. Inget av det lät orimligt. Det var problemet. Allt var logiskt i sig självt, och jag var tränad att lösa problem effektivt. Jag såg det inte som att ge. Jag såg det som att fixa det som behövde fixas. Någonstans på vägen började jag hålla koll på det, inte för att någon bad mig om det, utan för att jag behövde bevis på att jag inte inbillade mig belastningen. Jag skapade ett enkelt kalkylblad en kväll efter jobbet och märkte det familjestöd i neutralt teckensnitt, som om det vore en kategori som hörde hemma där. Datum i en kolumn, belopp i en annan, korta anteckningar bredvid varje post, hyra, räkningar, bilreparationer, nödsituationer. Totalsumman längst ner växte tyst, stadigt, och jag sa till mig själv att om jag hade den dokumenterad hade jag fortfarande kontroll. Siffrorna var åtminstone ärliga. De mjuknade inte upp sig själva eller låtsades vara tillfälliga. Vad jag inte dokumenterade var de justeringar jag gjorde för att hantera dessa siffror. Jag slutade boka flyg för att besöka vänner och sa till mig själv att jag skulle åka när saker och ting lugnade ner sig. Jag hoppade över måltider ute och lagade det som var billigast och enklast, även på dagar då jobbet tömde mig helt. Jag sköt upp tandvården eftersom det inte var brådskande. Jag avbokade terapin helt och hållet efter att ha sagt till min terapeut att jag behövde fokusera på familjeförpliktelser ett tag. Hon nickade med professionell förståelse, men jag saknade inte hur hennes blick dröjde sig kvar vid mig när jag sa det. Vilan började kännas njutbar. Allt som inte direkt bidrog till att hålla alla andra flytande började kännas onödigt. Den konstigaste förändringen skedde i mitt huvud. Varje gång min telefon surrade med ett meddelande hemifrån, spändes bröstet innan jag ens läste.
Jag lärde mig att automatiskt förbereda mig för att förutse problemet som väntade på andra sidan. Samtalen började sällan med hur mår du? Det inleddes med sammanhang, förklaringar, skäl. När frågan kom var jag redan halvvägs till att säga ja. Jag märkte att när pengarna väl hade gått igenom tog samtalet slut snabbt. Inga följdfrågor, ingen nyfikenhet på min död. Tystnaden efteråt kändes transaktionell, som ett kvitto. Jag sa till mig själv att det var så här vuxenlivet såg ut när man kom från en familj som kämpade. Någon var tvungen att vara stabil. Någon var tvungen att absorbera chocken. Jag hade jobbet, besparingarna, avståndet. Det var logiskt att det skulle vara mig. Tanken att den här rollen i tysthet hade ersatt min identitet kom aldrig helt upp till ytan, även om den nuddade kanterna av mitt medvetande sent på natten när jag låg vaken och beräknade hur länge jag kunde hålla ut. Jag delade aldrig då tankarna med någon. Att säga dem högt skulle ha gjort dem verkliga, och jag var inte redo för det. Det fanns en outtalad regel som utvecklades utan diskussion. Mitt stöd var förväntat, men mina begränsningar var det inte. När jag antydde att jag behövde en paus eller nämnde stigande kostnader i mitt eget liv var svaret alltid subtilt men effektivt. En paus, en påminnelse om hur mycket värre det var för dem, en jämförelse jag inte hade bett om. Min mamma hade ett sätt att omformulera alla gränser som övergivenhet, all tvekan som själviskhet. Jag lärde mig att snabbt släta över de stunderna för att försäkra henne om att allt var bra. Jag blev försiktig med mina ord, noga med att inte låta trött. Ju mer jag gav, desto mer nödvändig kände jag mig, och nödvändighet har ett sätt att maskera sig som kärlek. Det gav mina uppoffringar mening. Det förklarade varför jag alltid var den som trädde in. Jag ifrågasatte inte varför Evans planer aldrig verkade kräva konsekvenser, eller varför min fars arbetsmöjligheter alltid försvann precis när en ny räkning kom. De frågorna kändes illojala. Det var lättare att tro att jag helt enkelt var den pålitliga, ryggraden, personen som saker och ting lutade sig mot. Om jag tog mig ur, om inte bara kort, skulle strukturen kollapsa. Den tron satte sig fast i mig som en regel jag aldrig hade gått med på, men ändå följt troget. När vintern närmade sig hade mitt liv krympt till en noggrann balans mellan inkomst och skyldigheter. Jag arbetade. Jag skickade pengar. Jag anpassade mig. Min värld blev mindre så att deras kunde förbli intakt. Jag kände mig inte förbittrad. Jag kände mig ansvarsfull, och ansvar, trodde jag, var ett bevis på att jag betydde något. Vad jag inte såg än var att vara behövd inte är detsamma som att vara värdefull. Jag såg inte hur tills gränsen hade skiftat från hjälp till förväntan, från generositet till berättigande. Jag visste bara att om jag slutade skulle något hemskt hända, och den rädslan höll mitt finger svävande över överföringsknappen varje gång. Tanken kom inte dramatiskt. Det fanns inget ögonblick av klarhet, inget känslomässigt genombrott som plötsligt gjorde att allting blev meningsfullt. Det kom efter ett litet gräl, som knappt registrerades som en just då. Den sorten som inte lämnar några höjda röster utan ändå dröjer sig kvar. Min mamma hade nästan nonchalant nämnt att Evan kände sig modfälld igen, att helgerna var svåra för honom, att det var svårt att se alla andra gå framåt medan han kände sig fast. Jag hade svarat med något neutralt, något menat att vara stödjande utan att öppna en dörr till. Hon pausade och sa sedan att hon önskade att vi alla bara kunde umgås tillsammans igen som vi brukade innan det blev komplicerat. Meningen landade tyngre än hon förmodligen avsett. Den innehöll en anklagelse förklädd till nostalgi, en antydan om att avstånd och svårigheter på något sätt var mitt fel. Den kvällen satt jag ensam i min lägenhet med dämpade lampor och spelade upp samtalet medan staden surrade utanför mitt fönster. Jag tänkte på hur länge sedan vi alla var på samma plats utan spänning, utan pengar som svävade osynligt mellan oss. Jag mindes helgdagar från tidigare år, trånga kök, omaka stolar runt bordet, samtal som inte kretsade kring vad som var fel eller försenat. Någonstans i det minnet formades en tanke tyst och tog form innan jag hann undersöka den ordentligt. Tänk om jag kunde skapa det utrymmet igen, bara för en liten stund. Tänk om en förändring av miljön kunde bryta mönstret vi hade fastnat i. Tanken kändes inte vårdslös. Den kändes praktisk, och det praktiska hade alltid varit mitt sätt att bry mig. Jag såg det inte som en semester i traditionell bemärkelse. Det handlade inte om vila eller njutning. Det var ett projekt,
En lösning på ett problem som hade blivit för komplext för att åtgärdas direkt. Jag sa till mig själv att om vi kunde vara tillsammans någonstans neutralt, borta från välbekanta stressfaktorer, skulle saker och ting kanske återställas naturligt. Inga räkningar som kommer med posten. Inga påminnelser om vad var och en av oss misslyckades med att åstadkomma. Bara tid, struktur och en gemensam upplevelse som inte krävde förklaring. Jag tänkte inte på det som att köpa tillgivenhet. Jag tänkte på det som att investera i kontakt. När idén väl hade satt sig, närmade jag mig det på samma sätt som jag närmade mig allt annat i mitt liv. Metodiskt öppnade jag min laptop och började undersöka alternativ, inte med spänning, utan med fokus. Jag uteslöt platser som kändes för extravaganta, förladdade med förväntningar. Jag ville ha någonstans lugnt, förutsägbart och tillräckligt tyst för att ingen skulle känna sig pressad att prestera lycka. Jag tittade på vinterdestinationer som erbjöd milt väder utan spektakel, platser med rena linjer och pålitlig infrastruktur. Jag föreställde mig morgnar utan brådska, kvällar utan gräl, samtal som inte slutade i förfrågningar. Fantasin var subtil, nästan blygsam, vilket gjorde att den kändes uppnåelig. Jag skapade ett planeringsdokument och började lista variabler, restid, tillgänglighet, komfort. Jag beaktade allas preferenser, även då de sällan uttryckte. Min far gillade inte långa flygningar. Min mor föredrog platser som kändes ordnade, där inget oväntat kunde störa hennes känsla av kontroll. Evan gillade idén om flykt, men inte något som krävde ansträngning eller planering från hans sida. Jag filtrerade mina val genom dessa linser och begränsade listan tills ett alternativ stack ut som säkert oförargligt. En vinterdestination vid kusten med stabilt väder, en lugn semesterort och tillräckligt med struktur för att hålla dagarna igång utan att kräva initiativ från någon annan. När jag undersökte fann jag mig själv föreställa mig detaljer som kändes nästan ömma i sin specificitet. Gruppmiddagar där ingen nämnde pengar. Promenader längs vattnet där tystnad inte skulle kännas obekväma. Kvällar där vi kunde sitta i samma rum utan att någon kollade sin telefon för nästa problem att lösa. Jag föreställde mig min mamma avslappnad, min pappa mindre vaksam, Evan lättare på något sätt. Jag tillät mig själv att kort tro att närhet kunde mjuka upp gränserna som hade bildats mellan oss, att en gemensam miljö kunde göra det som år av tyst stöd inte hade gjort. Jag funderade aldrig en enda gång på om jag skulle inkluderas. Den tanken slog mig inte in eftersom inkludering kändes implicit. Detta var min idé, min ansträngning, mitt bidrag. Jag antog att min närvaro var en given. Möjligheten att jag kunde bli utraderad från den hade inte dykt upp i min fantasi än. I mitt sinne byggde jag något för oss, inte för dem. Skillnaden betydde något, och jag såg inte hur skör den var. Ju mer jag planerade, desto mer engagerad blev jag, inte ekonomiskt, utan känslomässigt. Själva planeringen kändes som en form av hopp. Varje beslut bar tron att detta kunde förändra saker, att detta kunde vara ögonblicket då min roll skiftade från leverantör till deltagare. Jag försökte inte imponera på någon. Jag sökte inte tacksamhet. Jag ville ha bevis på att vi fortfarande kunde fungera som en familj utan det konstanta surret av förpliktelser i bakgrunden. När jag ser tillbaka kan jag se hur tydligt detta var en falsk lösning. Hur pengar i tysthet hade blivit mitt valda språk för reparation eftersom det var det enda som någonsin hade erkänts. Jag trodde inte att jag köpte kärlek. Jag trodde att jag tog bort hinder för den. Jag trodde att om jag bara kunde eliminera stressfaktorerna i några dagar skulle resten falla på plats naturligt. Den tron kändes rimlig då. Den kändes vänlig. I slutet av den veckan var beslutet fattat. Jag stängde min laptop och gick och la mig med en känsla av beslutsamhet som kändes nästan fridfull. Jag sa till mig själv att detta inte var njutning. Det var avsiktligt. Det var försiktigt. Det var nödvändigt. Och jag ifrågasatte inte ens en gång, om jag skulle upprepa samma mönster i mycket större skala. När jag väl hade bestämt mig för planen rörde sig allt snabbt, som om själva momentumet drev mig framåt innan tvivlet hann slå in. Jag bokade flygningarna först och valde tider som inte skulle kräva att någon vaknade före gryningen eller navigerade komplicerade anslutningar. Jag valde platser nära varandra och föreställde mig de små, vanliga samtal som kunde äga rum i utrymmet mellan start och landning. Därifrån bokade jag en resort som balanserade komfort med återhållsamhet. Ingenting prålig,
Inget som skulle bjuda på kritik. Det hade rena rum, en lugn kuststräcka och gemensamma utrymmen utformade för att dröja sig kvar snarare än för spektakel. Jag lade till en hyrbil som var stor nog för oss alla och förbokade sedan några aktiviteter med låg press som inte krävde entusiasm, bara närvaro. Varje val kändes medvetet, omtänksamt, som om att förutse deras behov äntligen kunde ge plats åt något enklare att dyka upp. Siffrorna steg snabbare än jag förväntat mig. Flyg, boende, transport, oförutsedda avgifter som bara dök upp på den slutliga bekräftelseskärmen. Jag pausade en gång. Mitt finger svävade över styrplattan medan summan uppdaterade sig själv i prydliga, oförlåtande siffror. $40,000. Beloppet låg där utan kommentarer, varken fördömande eller lugnande. Det var mer än jag normalt skulle spendera utan månader av övervägande, mer än jag någonsin hade avsatt för något så ogripbart. Jag tänkte på kalkylbladet märkt familjestöd, på hur mycket som redan hade försvunnit tyst in i nödsituationer och skyldigheter. I jämförelse kändes detta meningsfullt. Detta var en utgift med ett mål. Om det fungerade, om det mjukade upp något som hade blivit hårt mellan oss, skulle det vara värt det. Det var den logiken jag använde, och det lät rimligt nog att tysta rösten som frågade om jag upprepade mig i större skala. Jag tryckte på bekräfta. Skärmen uppdaterades och en seriemail landade i min inkorg i snabb följd, vartåret ett digitalt kvitto på en annan del av planen. Jag kände inte så mycket spänning som lättnad, som om jag äntligen hade agerat på något jag hade gått och funderat på allt för länge. Jag skrev ut resplanen och stoppade den i en mapp, trots att allt var sparat online, eftersom det att ha något fysiskt gjorde att det kändes mer verkligt. Den natten sov jag bättre än jag hade gjort på veckor. Övertygad om att jag hade gjort något konstruktivt, något som äntligen kunde förändra den dynamik vi var fångade i. Nästa morgon vidarebefordrade jag all bokningsinformation till mina föräldrar. Flygnummer, bekräftelsekoder, incheckningstider, information om resorten, tillgång till hyrbil. Jag inkluderade inga kommentarer eller förväntningar. Jag bad inte om godkännande. Jag framställde det som information, inte en tjänst. Jag sa till mig själv att genom att presentera det på det sättet höll saker och ting jämna, att det förhindrade att gesten kändes som en hävstång. Jag väntade, halvt förväntad på ett samtal. Ett sms fyllt av överraskning, kanske till och med en antydan till uppskattning. Istället surrade min telefon en gång med ett kort meddelande från min mamma. Okej, jag fattar. 2 ord, effektivt och platt. Jag stirrade på skärmen längre än jag borde ha gjort, letande efter tunder det inte fanns någon. Inga frågor följde, inga kommentarer om timing eller logistik. Ingen bekräftelse på den ansträngning det hade krävts eller den kostnad det representerade. Bara en bekräftelse på att informationen hade mottagits, som en leveransavisering för ett paket hon hade väntat på. Jag intalade mig själv att det inte spelade någon roll. Tacksamhet var inte poängen. Själva upplevelsen var det som betydde något. Tiden tillsammans, möjligheten att återställa. Jag påminde mig själv om att min mamma sällan uttryckte entusiasm, att hennes reserverade inte nödvändigtvis betydde ointresse. Jag justerade ned mina förväntningar och gick vidare. Under dagarna som följde fortsatte jag att förbereda mig i tysthet. Jag dubbelkollade detaljer, ställde in påminnelser och lade till anteckningar i mappen om väder och packförslag. Jag föreställde mig att vi anlände tillsammans, installerade oss i utrymmet och lät strukturen jag hade byggt bära oss genom veckan. Avsaknaden av entusiasm hemifrån kändes som en neutral detalj snarare än en varningstecken. Jag intalade mig själv att inte alla visade uppskattning på samma sätt som min roll alltid hade varit att hantera logistiken, inte att få beröm för dem. När jag ser tillbaka kan jag se hur mycket förtroende jag hade för det antagandet. Jag skyddade inte informationen jag delade. Jag ifrågasatte inte varför ingen frågade om mina egna planer eller preferenser. Jag märkte inte hur lätt jag lämnade över åtkomst till något som representerade både mina pengar och min avsikt då. Det kändes naturligt. Detta var familj. Varför skulle jag undanhålla något? Tanken att samma åtkomst kunde användas för att skriva om planen utan mig registrerades inte. Jag trodde att själva ansträngningen var ett bevis på tillhörighet, att bidraget garanterade inkludering. När avresedatumet närmade sig kändes planen huggen i sten. Jag hade gjort allt jag kunde för att göra den smidig, rättvis och omtänksam.
Tystnaden från mina föräldrar oroade mig inte. Den försäkrade mig på ett konstigt sätt om att det inte fanns något kvar att hantera, inget kvar att fixa. Jag tog deras brist på respons som förtroende, som acceptans. Jag visste inte då hur snabbt den tystnaden skulle förvandlas till något helt annat, eller hur blind min tro hade gjort mig för möjligheten att planen jag så noggrant byggt upp kunde existera utan mig alls. Allt eftersom avresedatumet närmade sig blev tystnaden hemifrån märkbar på ett sätt jag först inte riktigt kunde beskriva. Det fanns inga tillfälliga incheckningar, inga logistiska frågor, inga kommentarer om packning eller väder. Förr i tiden hade även de minsta planerna genererat en stadig ström av meddelanden. Vilken tid skulle vi åka? Bokade du bilen? Borde vi ta med något speciellt? Den här gången var det ingenting. Jag sa till mig själv att det betydde att jag litade på att jag skulle hantera det. Att min roll som organisatör var så etablerad att den inte längre behövde erkännas. Ändå följde tystnaden mig genom mina dagar, snuddade vid mina tankar när jag minst väntade mig det, dröjde sig kvar tillräckligt länge för att kännas konstig innan jag sköt den åt sidan. Den morgonen jag äntligen ringde var jag inte orolig. Jag var praktisk. Jag hade planerat att bekräfta ankomsttider och koordinera upphämtning på flygplatsen. Den typen av sista detaljer som gjorde att allt flöt på smidigt. Jag minns att jag stod vid mitt köksfönster med telefonen tryckt mot örat och såg regnet rinna ner för glaset medan det ringde. När mamma svarade lät hennes röst avslappnad, nästan distraherad, som om jag hade avbrutit något vardagligt. Jag började förklara varför jag ringde, men hon avbröt mig försiktigt, som om hon besparade mig onödig ansträngning. Åh, sa hon, vi gick redan förra veckan, bara för familjen. Orden landade rent utan att tveka, utan att be om ursäkt. För ett ögonblick trodde jag att jag hade missförstått henne, att min hjärna hade ordnat om meningen till något den kunde känna igen. Jag väntade på ett förtydligande. Jag väntade på att hon skulle skratta, lägga till en detalj som skulle göra den mindre absolut. Ingenting kom. Mitt bröst spändes åt, inte skarpt, utan med ett dovt tryck som spred sig utåt allt eftersom betydelsen satte sig. Jag frågade henne vad hon menade, även om frågan kändes nästan ceremoniell. Hon upprepade sig, långsammare den här gången, som om hon pratade med någon som helt enkelt inte hade varit uppmärksam. Det hade gått tidigare. Det fungerade bättre för alla. Resan var fantastisk. Det fanns inget utrymme kvar i hennes ton för förvirring eller rättelse. När samtalet slutade var det inte av ilska eller höjda röster, bara det mjuka klicket av slutgiltighet. Jag stod där länge efteråt, telefonen fortfarande varm i handen, och lyssnade på tystnaden i min lägenhet. Det kändes som om luften själv hade tjocknat. Jag grät inte. Jag gick inte fram och tillbaka. Jag kände mig konstigt distanserad, som om jag observerade något som redan hade hänt snarare än att uppleva det i realtid. Till slut lade jag ner telefonen och öppnade min bärbara dator, mer instinktivt än avsiktligt. Jag loggade in på bokningsportalen med stadigt finger och förväntade mig att någon förklaring skulle dyka upp på skärmen, någon detalj som skulle mildra slaget. Istället laddades bekräftelsesidan med en tydlighet som inte lämnade utrymme för tvivel. Datumen var fel. Avresan hade flyttats fram med mer än en vecka. Hemresedatumet stämde inte längre överens med den tid jag hade avbokat från jobbet. Jag scrollade vidare, mina ögon rörde sig snabbare nu och såg att gästinformationen hade redigerats. Mitt namn fanns inte där. Det fanns inte listat under resenärer, var inte kopplat till rummet, var inte kopplat till resplanen på något synligt sätt. Där min information borde ha funnits fanns helt enkelt ingenting. Det var som om jag aldrig hade varit en del av planen alls. Jag klickade noggrant igenom varje avsnitt i hopp om att hitta ett misstag, en sekundär sida där mina uppgifter hade flyttats eller dolts. Det fanns ingenting. Systemet var precis, oförlåtande och komplett. Jag kände en konstig blandning av misstro och klarhet skölja över mig. Detta hade inte varit en slump. Ändringarna var för grundliga, för avsiktliga. Någon hade loggat in, navigerat igenom alternativen och gjort avsiktliga redigeringar. Åtkomsten jag hade delat så fritt hade använts för att skriva om historien helt och hållet. Resan existerade fortfarande. Pengarna hade fortfarande spenderats. Upplevelsen hade fortfarande varit gjord. Jag var helt enkelt inte längre en del av den.
Insikten lade sig långsamt, inte som ett enda slag, utan som en serie bekräftelser som staplades prydligt ovanpå varandra tills det inte fanns något utrymme kvar för förnekelse. Det som oroade mig mest var inte förlusten av pengarna, även om siffran svävade i mitt sinne som ett spöke. Det var den lätthet med vilken jag hade blivit borttagen. Det fanns ingen konfrontation, ingen diskussion, inget erkännande av att jag kanske ville vara med i något jag hade skapat. Jag hade blivit borttagen tyst, effektivt, på samma sätt som problem alltid löstes hemma utan samtal, utan samtycke. Jag tänkte på hur lätt planen hade omformats, hur min närvaro hade behandlats som valfri medan mitt bidrag förblev väsentligt. Symmetrin i den var nästan elegant i sin grymhet. Jag lutade mig tillbaka i min stol och stirrade på skärmen tills orden suddades ut. Bilder började dyka upp objudna. Mina föräldrar gick genom hotellobbyn. Evan, som skrattade åt något jag inte var där för att höra, delade måltider som inte inkluderade min röst. Jag undrade om de hade nämnt mig alls. Om min frånvaro hade uppmärksammats eller förklarats bort med en så enkel fras som den min mamma hade använt i telefon, bara för familjen. Tanken att denna rättfärdigande kanske kändes tillräcklig för dem fick min mage att knyta ihop sig. Den omformulerade år av tyst stöd till något transaktionellt, något som kunde accepteras utan ömsesidighet. Jag stängde laptopen och pressade handflatorna platt mot bordet och jordade mig i rummets fysiska verklighet. Lägenheten var oförändrad. Räkningarna var betalda. Mitt liv på ytan förblev intakt. Och ändå hade något fundamentalt förändrats. Den möda jag hade lagt ner på att hålla min familj sammankopplad, på att släta ut sprickor och fylla luckor, hade gjorts irrelevant med några få klick. Den roll jag hade trott mig själv ha, organisatör, leverantör, deltagare hade reducerats till en enda funktion, betalare. Allt annat hade varit förhandlingsbart. Under de följande timmarna genomförde jag mina rutiner med mekanisk precision. Jag svarade på mejl, slutförde uppgifter, nickade igenom möten utan att absorbera deras innehåll. Upptäckten spelades upp i fragment, där vart och ett landade med en annan tyngd. De ändrade datumen, det saknade namnet, den avslappnade tonen i min mors röst. Tillsammans bildade då en bild som var omöjlig att ignorera. Det handlade inte om bekvämlighet vid schemaläggning eller missförstånd. Det handlade om tillgång och berättigande, om vem som ansågs nödvändig och vem som bara var användbar. Den kvällen återvände jag till bokningsportalen en sista gång, inte för att jag förväntade mig att något skulle förändras, utan för att jag behövde se det igen, för att bekräfta att sanningen skulle hålla under upprepad granskning. Det gjorde den. The system reflected exactly what had happened, indifferent to it failed. I logget att anskjuta laptop vita sense of finality that surprised me. Something inside me had gone quiet, not in default, but in recognition. The pattern I had spent years accommodating had finally revealed itself without disguise. It didn't call back. It didn't send messages asking for explanations or apologies. There was nothing left to clarify. The silence that followed wasn't empty this time. It was heavy with understanding. I had given them everything they needed to move forward with me, and they had done exactly that. Disappearance wasn't accidental. It was the natural outcome of a dynamic I had helped sustain. Standing alone in my apartment, I understood for the first time that I hadn't been excluded from the trip at the last minute. I had been excluded long before I ever booked it. It didn't confront them. It didn't ask why. The area was there in small flashes, usually late at night when the apartment failed to quiet. But I let it pass. I knew what the answers would sound like before they were spoken. Practical, minimizing, reasonable innovated erased responsibility. I had tusen tonnes med entire life. Asking would only invite another version of reality where my hurts was reframed as misunderstanding, where my expectations were painted as excessive. So, I chose silence, not as punishment, but as observation. I wanted to see what would happen if we stopped performing confession and simply let things be what they were. 2 months went by. Winter deepened until en loosened its grip, the days lengthening almost imperceptibly. During that time, no one mentioned till vacation. There were no photos sent,
no casual anekdotes slipper into konversation, no acknowledgements of the absence I carried with me everywhere. I te års as I efter trip had never existed all, as I efter $40, 000 had dissolved into the same invisible current that had swallowed so many smaller annons before it. Te omission års så kompleta, I te felt intentional. Silens, I realisered, års not an accident. I te års a choice. Life resumed its familjerytm. Mi von it abvit med sorts that felt erlig rutin. Uppdates framed as necessities rather than requests. Te rent års higer dis mont. Te carnededet servicing again. Evan års betwen opportunities and just nededet a little help to bridge te gap. Te langas års unchanjed. Te timing impeccable. I te års as tog te altered booking, te missing name, te kviet exclusion had never occurred. Te patent picked up exactly where it had left off, uninterrupted by what had happened. Indifferent to what it had cost me, I responded neutrale, shipping me tone mea surred, mi replis brief. I didn't mention the trip. I didn't reference to silence. I watched careful instead, noting easily the dynamic reasered itself. The expectation was still there, unspoken but firm. Me availability was assumed. Me willingness was taken for granted. Nu van askering I was doing. Nu van checked veteraniting had hanged. I te was a continuation, seamless and efficient. And that efficiency told me more than any argument could have. So mating inside me skifted during 2 veeks, not abruptly, but with a clarity that felt but steady and irreversible. I began to see the past not as a series of isolated moments, but as a single current pattern. The money, the emergencies, the quiet adjustments I made take accommodate every on Elsa. They weren't expressions of mutual care. They were transactions that had slowly replaced relationship. I had believed that support would eventually lead to inclusion, that generosity would be reciprocated in some form that mattered. But I was saying no was that inclusion had never been the goal. Stability was, and I was the minst who it. I noticed them little space there was for me when money wasn't involved. Conversations drifted away from a needing personal till momenta problem was solved. Me arkivaments passet trug till rum without settling. Even me absence from the trip hadn't created a ripple. That realisation hot innovated was quieter than anger, heavier than disappointment. It didn't demand reaction. It demanded acceptance. I was being punished. I was being used in the most ordinary way possible. Folded neatly into a role that required consistency, not consideration. The toilet arrived one evening as I sat at my kitchen table, scrolling through the old spreadsheet I hadn't opened since before the booking. The number stared back at me, orderly and indisputable. I had labeled each entry carefully, as took precision could protect me from the implications, and then it became impossible to avoid the sentence forming in my mind, simple and unadorned. I am not a doctor in this system. I am a funding source. The words didn't feel dramatic when they landed. They felt accurate. Accuracy has a way of calming the noise. I stopped romanticizing my role. I stopped telling myself that I was choosing this out of love. Choosing please alternatives. What I had been doing was complying with an expectation that had never been negotiated. I had mistaken reliability for belonging and responsibility for affection. Seeing that distinction clearly was unsettling, but it also lifted av att I hadn't realized I was carrying. If I wasn't valued for who I was, then the obligation I felt was built on a false premise. That didn't make the years of support meaningless, but it reframed them. They were gifts, not debts. And gifts, by definition, are not oved. It didn't announce this realization. It didn't test it out loud. It let it settle privately, giving it time to prove itself against the reality unfolding around me. Each new request confirmed it. Each omission reinforced it. The absence of any acknowledgement of the trip was not forgetfulness. It was normalisation.
Det hade allerede just det till version av reality var mi presens ås optional an mi moni åsnut. Understanding that didn't te reis. Ite bruta kind of sober kalv, to so that follows a long period of self-discipline finale coming to an end. Beat the time the second month passered, to silence had done its work. I no longer failed to need too viel ite. I åsente waiting for an explanation or an apology. I åsente rehearsing conversations in me head. I os watching, learning, and letting the truth settle into place without resistance. The family tog it I os holding together had lea ner to funktion vittigt min evervedet material tau dem except one. And os I saw that clearly, I knef the next move would stay require confrontation. It would require submitting for more difficult. A boundary that didn't ask to be understood. The call came on a Tuesday afternoon, ordinary enog that I almost let it go to voicemail. I was finishing a report, the skinde require just enog focus ter make interruptionsirritating, but not enog till make them impossible. Mi fatters name appeared on the screen without urgency, without varning. I ansvaret of habit more than intention, already preparing myself for the familiar cadence of the conversation. Had didn't a butter without greeting. He went straight to the point, his voice flat and practical. Terrain is over, he said. Did you send the money yet? There was no apology into question, no preamble, no acknowledgement of the months that had passed since the trip. It landed exactly where it always had, as if nothing into structure of a relationship had shifted at all. I listened without interrupting, my eyes resting on the edge of my desk, the grain of the was suddenly more interesting than his words. I explained the situation briefly, efficiently, as to reading from a script we had rehearsed too many times. The landlord was getting impatient. The late few was adding up. It would be easier if he could just take care of it like before. He didn't ask if he was able. He didn't ask if it was a good time. The assumption was complete, seamless. This was my rule. This was what he did. So meeting in me stayed very still. There was no speak of anger, no rush of adrenaline. It didn't feel the all tightening in my chest, the reflexive pull toward me banking up. Instead, there was a quiet sense of alignment, as if a decision may vex earlier had finally reached the surface. I waited a bit longer than necessary, not to create a drama, but to be certain of what he was about to say. Then he spoke, shipping me tone even, almost gently, only for family, he sighed. Remember, the world soon did different coming from me, stripped of their casual cruelty, delivered without en passes or accusation. They were simply returned, intact, the silence om the outer and oss immediate and complete. Ite åsen te till brief paus av så många tering der tågts. Ite ås av full stopp. I kvid her his breating, shy of under neven, as to her hadn't te expected resistance in this form. I imagined him replaying the sentence, searching for the angle had missed, the misunderstanding a cold correct. He didn't he respond right away. I didn't he fill the space. I had leaned. Finale. That silence didn't need to be managed. When I did speak, his voice had shifted. It wasn't loud. It wasn't pleading. It carried out in edge of disbelief, as if he were addressing a malfunction rather than a boundary. What are you talking about? He asked. This is different. We're talking about rent. It didn't argue with him. It didn't explain the parallel or point out the symmetry. It didn't need to. The logic had already done its work. I repeated myself once calmly until said nothing more. The conversation unraveled after that, losing its shape without my participation. He muttered something about responsibility, about familjer sticking together, about them things were hard right now. I listened without reacting, noticing each frasere lead on the assumption that my support was guaranteed. Eventually, the call ended, not with resolution, but with uncertainty. I sat phone down and sat back in my chair, letting the quiet settle around me. The room felt unhanged, but my body registered the moment in small,
unfamiliar vis. Med shoulders relaxed, med brett diepe ned. Der oss no triumpin ite, no sense of victory. Vad I felt instead oss relief, subtle and profound. I hadn't defended myself. I hadn't justified my decision. I had simply declined to continue a pattern that no longer made sense. The rest of the day passerade vita ett incident. No follow-up calls, no message demanding clarification. I half expected escalation, anger, accusations. None came. The silence held. It was heavier this time, harried with the knowledge that something fundamental had shifted. I realiserade det så oss the first time I had mirrored the langas without absorbing its consequence. I hadn't raised my voice. I hadn't issued an ultimatum. I had reflected the boundary they had drawn for me. And in doing so, I had stepped outside the rule they relied on. Later that evening, I replayed the conversation in my mind, not to second guesses it, but to understand what had hanged. The power of the moment hadn't come from the words themselves, but from the absence of explanation. I hadn't tried to make him understand. I hadn't softened the refusal with reassurance. I had treated the request to where I had treated my exclusion, as a settled decision that required no negotiation. That realization brought a strange calm with it. I understood then that boundaries didn't need to be loud to be effective. They only needed it to be consistent. As night settled in, me von rema ned kviet. Nu van reskeden to repair to rupture or tak challenge it. I didn't feel abandoned by the silence. I felt released by it. Talina had been drawn, not in anger, but in clarity. And for the first time, I understood that returning their words to them wasn't revenge. It was recognition. The backlash didn't come immediate elle. For a 5 days after the call, there was nothing. No messages, no missed calls, no passive-aggressive check-ins disguised as concern. The kviet felt deliberate, like a recalibration rather than a triad. I recognized it for what it was because I had lived inside it before. Silence in my family was never absence. It was strategy. When the first message arrived, it wasn't from my father. It was from my mother. And it was long, dense with emotion and carefully constructed sound wounded rather than angry. She wrote about how disappointed she was, and shocked she felt by my sudden coldness, and she never imagined rising a daughter who would turn her back on family in a moment of need. The word unrattefull appeared more than ons, woven. Between reminders of sacrifice he hadn't asked for, but was now expected to repay. It didn't respond. Within hush, the tone shifted. My brother called next, his voice sharp with accusation rather than confession. He told me was being dramatic, that he was punishing everyone over a misunderstanding, that he knevem had since were and was husing to make them bushe. When he didn't argue back, his frustration escalated into something closer to resentment. He reminded me of all the times they had counted on me, all the years they had leaned on my stability. You don't used it to stop, he said, not after everything. The implication was clear. My support wasn't generosity anymore. It was adept when they believed I over indefinitely. My father called again that evening. His voice raised in a way he hadn't had before. He didn't ask for money this time. He demanded explanation. He said he was acting selfish, that he was forgetting where he came from, that family didn't abandon each other when things got uncomfortable. When he remained calm, when he didn't match his volume, his anger harpened. We relied on you, he said. We built our lives around knowing you they be there. The sentence landed with a weighted surprise even me. It wasn't an appall to love. It was an admission of dependence, framed as entitlement. The accusations piled up quickly after that. I was told he had hanged, that leaving far away had made me cold, that my job had gone to me head, that he was punishing them because he thought he was better than they were. Each message carried a familiar logic. My boundaries were not responses to harm. They were character flaws. The more I refuserte van gas emotionale, the more extreme the narrative became.
De weren't asking me to help anymore. De were demanding that I rese med min rolle. And when demands failed, they escalated. The first letter arrived 3 days later, slipped into my mailbox in a plain envelope with no return address. It was written on legal letterhead, formal in tone, carefully vague in content. It referenced me recent withdrawal of financial support and expressed concern about the sudden and destabilizing nature of my behavior. The language was sanity said, but the intent was unmistakable. They were positioning me refusal as a problem that required intervention. There was mention of obligations of long-standing arrangements of potential consequence I efter situation och wasn't addressed promptly. No specific loves were cited, but the tre att huvudet between the lines avgörande intentional. I read the letter twice, 10 at a time, not because it confessed me, but because I needed it to understand them for they were willing to go. The framing was careful. It avoided outright accusation while implying that my mental and emotional state might be compromised. That suggestion, subtle as it was, skilled me. It wasn't about rent anymore. It wasn't even about money. It was about control. They were laying to groundwork for a narrative where my autonomy could be questioned. My decision scrutinized, my refusal framed as instability rather than choice. More med sorts followed. My mother accused me of tearing the family apart. My father wanted me not to marketings vosha. Even sent a string of texts alternating between anger and appeal, reminding me of a mug they had counted on me, and unfire it was to pull away now. Nu var acknowledged till trip. Nu var adresset till exklusion. Till original harm mig ned untashed, började benäat layers av accusation that demanded I prove me loyal to be resuming payment. It became painfully clear that me valet to them had always been conditional. As long as I provided, I belonged. The moment I stopped, I became the problem. The second letter was more explicit. It referenced potential legal action, still coached in language about concern and resolution, but firmer in its demands. It suggested that my financial support had been relied upon consistently, and that withdrawing it could constitute harm. The absurdity of the claim might have been legable if it weren't so revealing. They weren't trying to reconcile. They were trying to coerce. They wanted 10 years of voluntary generosity into submitting binding, submitting enforcable. They wanted a system that would compel me to continue paying regardless of what it cost me. I sat at my kitchen table that night, the letters spread out in front of me, and felt a strange mixture of disbelief and clarity. This was the point they had been walking toward all along. Whether consciously or not, the escalation didn't feel shocking so much as inevitable. When generosity become expectation har ens into entitlement. And entitlement, when gelängd, looks for authority to back it up. They weren't asking me to come back. They were trying to force me into place. What struck me most was quickly concern for my well-being had become a weapon. The suggestion that I was unstable wasn't rooted in observation or care. It was strategic. I efter could undermine my credibility, my refusal could be dismissed. I efter could kurfin my mental state, my autonomy could be gelängd. It was a move designed to shift the conversation away from consent and toward control. Seeing that so clearly removed the last trace of doubt he had been carrying. This was not a misunderstanding. This was retaliation. It didn't panic. It didn't rush to respond. Instead, I began gathering information quietly and methodically. I pulled up bank statements, scrolling through years of transfers, each one labeled with the same neutral descriptor she had used at the time. I surveyed my sorts where requests were framed as emergencies, never agreements. I noted the absence of any written commitment, and a promise that bound me to ongoing support. The more I organized, the calmer I became. Facts have a way of restoring balance when narratives spiral out of control. As the days passed, the message slowed, replaced by a tense, watchful quiet. I could feel them waiting, gogging.
Vetter der pressure had landed, vetter fair would push me back into compliance. Ite didn't te. So meting fundamental had hanged. Te ver geen of me that responded reflexively, that absorbed blame to keep to peace, had stepped aside. In her place was someone vi understood the starkes klele. This wasn't about winning an argument. It was about protecting my right to choose what my life looked like. By the end of that week, the shape of the conflict was unmistakable. My family had revealed exactly they saw me and what they believed they were in titletek. They had hoven me that my generosity was only acceptable as long as it remained exploitable. When it stopped serving them, it became grounds for attack. That knowledge didn't make me bitter. It made me resolute. I understood now that this was no longer a personal disagreement to be managed quietly. It was an attempt to override my autonomy using guilt, fear, and the illusion of authority. And for the first time, I was ready to respond on my own terms. I didn't respond to the letters right away. I let them sit on my kitchen table for 2 full days, not out of fear or indecision, but because I needed it to be certain that what I was about to came from clarity rather than reaction. When I finally moved, it was viktigt to se metodical calm usidet work when summating complex broker needed it to be rebuilt properly. I opened my laptop and began assembling the story they were trying aggravate piece by piece using facts that didn't bend under pressure. Bank statements first, then loaded month by month, heedily getting each transfer I had made over the years. Every payment was time-stamped, categorized, and unmistakably voluntary. There were no contracts, no repayment gedelees, no written promises, just consistent generosity offered vitet condition and taken vitet kution. Next came the messages. I scrolled back through years of texts and emails, saving screenshots that hov the pattern clearly. Requests framed as emergencies, gratitude that fadded quickly, silence ons the money arrived, not a single message that suggested obligation urang titlement at the time. Not one acknowledgement that he had ever agreed to be responsible for their ongoing expenses. I organized everything into folders, labeling them neutrally to way an outside party would. Evidence to wasn't any drama. It needs order. As I worked, I felt a steady sense of growing return. This wasn't about defending myself emotionally. It was about establishing reality. I kedelerar konsultation vid anatomi the following week, hosting someone views a practice focused on financial boundaries and family disputes. The office was understated, kviet innovated felt intentional. And when I explained the situation, I kept my voice even, presenting the facts without embellishment. I listened carefully, flipping through the documents I had prepared with a focus that felt reassuring rather than sympathetic. When I finished, I leaned back slightly and said something that settled deep in my chest. You have no legal obligation to support capable adults, he said. Voluntary financial assistance does not create a duty, no matter how long it continues. What they are attempting has no standing. Hearing it stated so plainly was a relief I hadn't realized I was waiting for. He explained that the letters were intimidation, not action designed to scare me back into compliance. The suggestion that my mental stability could be kurshined was particularly weak. They added given me employment history and documented independence. If they chose to escalate, besides the response would be straightforward. We would present the facts and the facts were on my side. Had drafted a formal reply on my behalf, concise and firm, outlining that any future communication regarding financial support would need to go through his office. It stated clearly that he had never entered into an agreement to provide ongoing assistance and that any implication or service was inaccurate. When the letter was sent, he felt a distinct shift, like other closing with a sound he hadn't taken on to expect. The writing that followed was different from before. It wasn't anxious. It was resolved. They passerade without response. Tena week, no angry messages, no accusations, no attempts to reframe the situation.
Tenoistet har börjat så kvickle efter med försal evaporated just as fast when IT med resistans IT kullen te manipulata. Till silens dis time och ossente strategik. IT åsretreat. I lea ned later troga distant relativa dat de had konsultera notera toni an bin told mukte same ting. Der ås no case, no leveras, no mekanism to force what de wanted. Te narrativa de had trid to construct kollapsed under it som vet ons IT left to confines of family dynamics and anterera space governered biland clarity. They didn't apologize. They didn't acknowledge the harm. They simply stopped reaching out. Te vitraval ås abrupt and complete, as EF flipping a switch. It didn't sägs klosur. It didn't ask for an explanation or an apology that I already knivud stekom. I understood that reconciliation had never been their goal. Compliance had been. Instead ås of the table, there was nothing left to negotiate. The absence that followed felt different from before. Ite åsente häave ur accusatorer. Ite ås neutral. Final. I notiser dem quickly mi body adjusted take the lack of incoming demands. My toys expanded into space that had been occupied before for years. There was no victory speak, no dramatic confrontation where everything was side out loud. Power didn't announce itself. It set led quietly into absence of obligation. I hanged me routine slowly, reclaiming time and energy hadn't realiserat I been surrendering. I resumed terapi. I booked a hot trip of me own, modestand. Restaurativa, vitutnering to justify it to an ion. I redirected to money that had once disappeared into emergencies towards savings and plans that belonged entirely to me. The most telling part was what didn't happen. Me family didn't fight harder. They didn't attempt reconciliation. They didn't express concern once it became clear that the financial pipeline was closed. Their silence confirmed everything I needed it to know. The relationship they had been invested in was transactional, and when the transaction ended, so did their interest. Accepting that didn't feel cruel. It felt honest. It didn't feel too early to punish them or expose them. It didn't need them to understand my decision for it to be valid. The bondar held because it was grounded in truth, not emotion. I had prepared. I had responded. And when the moment came, I had stepped away without burning anything down. There was no revenge in it, no satisfaction in watching them scramble. There was only a clear separation between what had been mina taugiva and what had never been teisches to demand. By the time the last communication faded into silence, I realised that the confrontation I had feared for so long had already passed. It hadn't looked like hooting or tears or dramatic ultimatums. It had looked like paperwork, patience, and a quiet assertion of autonomy. And in that quiet, I found something I hadn't felt in years. Control over my own life, unegotiated and intact. The växt that followed var quieter than I expected. Nu inte unneasiva I silens usid tek fil, but in a steady, brett har blivit ett slowly reintroduced me to my own life. I lea ned through fragments and second-hand commands that my family had begun to use. My parents moved into a smaller apartment, when it matched what the kvittaktuale afford vitet outside help. My father took on contract work again, inconsistent but necessary. Evan picked up a job I had been avoiding for months. The skinde didn't come with grand plans or promises, just hos accountability. None of these hanges var dramatik. They were practical. Delayed responses till a reality they could no longer outsås. Knowing this didn't bring me satisfaction. It brought me perspectiva. The collapse I had been afraid of for so long never came. Things didn't fall apart. They reconfigured. All at the same time, I med changes of me on, vanished that felt but ordinary and deeply symbolic. I moved out of my apartment, not because I needed more space, but because I wanted a place that didn't carry the residue of years spent bracing for the next call. I chose a neighborhood closer till the water with vidare sidevalks and mornings that invited walking without purpose. The new place had lighted skifted through out today and a silence that felt neutral rather than expectant. For the first time,
mi hum didn't feel like a waiting room. It felt like a destination. I become intentional with me money in ways I hadn't allowed myself before. I redirected to automatic transfers into accounts labeled with me angåalsrätter än summon elsesemmejensies. I funded me retirement more aggressively. I took a weekend trip alone and spent entire time doing nothing that needed explaining. I resumed therapy vitet apology and discovered of much grief I had been carrying under the guise of responsibility. Each financial decision became a small affirmation, a reminder that my resources were not just tools for stability, but expressions of choice. The money I need began to serve me peace rather than undermine it. There were moments, still when old instincts surfaced. I had lean about raising reins would tighten me chest. A holiday approaching would stir a familiar sense of obligation. But the difference now was awareness. I could feel the impulse of it obeying it. I understood that stepping back had not made me cruel or uncaring. It had made me honest. Lovet att rekvireras self-reasare isen till lova. It's maintenance. And maintenance when left unkvasfonet will always demand more. It didn't rebuild the relationship with me family. Not because I couldn't, but because there was nothing to rebuild without mutual recognition. Båda stod kreater distans on their own. Det var all it. Ons the financial tie was severed, there was very little left to negotiate. I grieved that quietly, vitet dramatics, allowing myself to acknowledge the loss of the family I had paid for rather than the one I had. That grief didn't consume me. It clarified me. It made room for other connections that were based on reciprocity rather than need. Over time, I noticed that my sense of self began to expand. Vitet the constant pressure to hold everything together, I found energy for pursuits I had postponed indefinitely. I took classes purely out of curiosity. I spent evenings reading vitet to low level anxiety that had once accompanied any moment of rest. I began to trust that my life didn't need to justify itself through usefulness. That trust was fragile at first, but it grew stronger with repetition. What surprised me most awesome quickly piece became familiar. It didn't arrive with fanfare. It settled in quietly, praying for should be small, consistent just that honored me limits. I stopped waiting for approval. I stopped explaining myself to people who had never asked how much it cost me to keep things running. The absence of conflict wasn't emptiness. It was clarity. Looking back now, the winter vacation feels like a symbol rather than a turning point. It exposed something that had been through long before the bookings were made. I hadn't been excluded from a trip. I had been excluded from a definition of family that prioritized access over belonging. Understanding that freed me from trying to take a place that was never designed to include me fully. If there is a lesson in all of this, it isn't about money or trips or illegal boundaries. It's about recognition. Family is not a place where you are erased from what you create. And boundaries are not acts of betrayal. They are acts of self-respect. Choosing yourself after all if a team of being chosen last is not abandonment. It is reclamation.